Gävle och Volvo är ju mitt hem. Jag menar, jag trivs ju väldigt bra i Washington, men Gävle kommer alltid vara hem. Det här jag vuxit upp och det här jag liksom startade min karriär, om man säger så. Kontrasterna är enorma mellan livet i Washington och det i Valbo utanför Gävle när Niklas växte upp. Det var här de första skridskorna snörades på och drömmen föddes. En dröm som aldrig handlade om att spela i NHL eller bli en av de bästa i världen, utan bara om att alltid få spela. Han ville helt enkelt aldrig ta av sig de där skridskorna. På den här åken var våran granne som bodde där, så jättesnäll, fick spola upp en is här. Så här åkte vi på varenda vinter. När vi inte var på ishallen där, då var vi här hemma. Var det snö som det var svårt att få in och äta och sådär, eller? Ja. Man fick skrika. Ja, lite grann så var det. Ja. Och hade jag inte vunnit matchen så kunde sitta ut och tjura ett tag innan jag kom in, så man fick ju ärva skridskorna först av storebror, och storebror har haft en kusin, och det var ju några små ABC Uff eller vad de hette. Jag kommer ihåg han satt på dem inne, han gick på golvet inne, han tog några steg utanför och vi fick ju ta av hans skridskorna på kvällen då. Så han sov med skridskorna på. Och det var ju hans älsklingsdel, så att säga. Jag tog dina första steg på skridskorna. Jag klev ut, rätt ut på asfalten. Mitt i sommaren. Jag gick med dem runt här, kommer du ihåg det? Ja. Jag kommer faktiskt ihåg det. Jag kommer ihåg att jag sov med dem också. Ja, just. När han var 3 år åkte han skridskor fullt. Precis som att det var det mest naturligaste i världen. Sen, ju äldre han var, han var väldigt noga. Han iakttog mycket äldre spelare och tittade hur de gjorde. Och när han fick gå på Brynäs matcher så tittade han mycket på vilka skridskor de hade och handskar och sånt där. Han hade väl det lilla extra, men sen hur långt det skulle bära visste man ju inte. Pappa Anders spelade 10 säsonger för Brynäs under 80-talet och var liksom storebror Kristoffer en förebild inom hockeyn. Medan mamma Katrin, hon tog en annan roll och var den där motvikten som man så ofta behöver. Min mamma har alltid varit där och liksom stöttat och sådär. Även fast hon inte kanske pratade om... Hon pratade aldrig om hockey. Hon pratade liksom bara om andra saker, liksom... Hon var duktig på att få bort det och inte tänka på hockey. Då kunde man prata om allt annat med henne och hon har bra på det sättet. Här är ishallen. Nickback. Berätta. Jag fick förfrågan för något år sedan om jag ville ha mitt namn på arenan. Och tyckte att det var jättekul att de frågade mig. Och efter det så blev det så.
Den hade ganska tråkigt namn innan, så det var väl bra. Det var dags för lite uppdatering, tycker jag. Vad var det den hette? Den hette något med bygg och såg? Ja, borr och tång. Jag tror de har hett ganska många namn. De har bytt lite hit och dit. Men nu hoppas jag att den här ska stå kvar i alla fall. Känns som igår att man var här. Och alltså jag vet ju själv hur mycket timmar jag spenderade här. Det var ju liksom varje dag. Efter skolan åkte jag direkt ner hit. Käkade upp där i restaurangen där. Och så direkt på träning. Och sen om det fanns tid över så åkte man friåkning med kompisar. Det var hela tiden nästan. Stanley Cup-pokalen ska till Valbo. Ja, precis. Jag ska ställa den här i mitten. Då skulle det vara helt fullsatt här. Och det är inte jättemånga, ska vi säga. Då, om nej, det spelar ingen roll. Alla som får komma. Och jag delar hemskt gärna glädje med alla härifrån. Ja. Det gör jag. Ja, det ser jag fram emot. Jag kommer. Ja, bra. Men helt allvarligt just alltså, att komma från ett sånt här ställe och sen någonstans liksom x antal år senare har arenan där man växte upp med sitt namn på. Det är faktiskt ganska overkligt om man tänker på det så. Men för mig har allting gått jäkligt snabbt från sen jag var 16 och gjorde min elitfridebut och upp till så att säga nu. Det är nu när man nu ska fylla 26 år, det är då liksom bara tänkt lite på det liksom, fan kul och roligt liksom. Här på den här ishallen och idrottsanläggningen var ju mitt andra hem när jag bodde i Varbo, så det var faktiskt jättekul. Du har gjort några timmar här. Ja, det kan man lugnt säga. Det kan du nog fråga dem som jobbar här inne också. Ja. Men är det svårt att njuta av resan under tiden liksom? Som du säger, det går så fort. Ja, nej, alltså inte svårt att njuta, alltså man njuter ju varje sekund, för man, jag gör ju någonting som jag verkligen älskar och kan försörja mig på det. Det är fantastiskt kul och det är någonting som man får tänka på ganska ofta och berätta för sig själv hur lyckligt låtat man är. Men är det samma Niklas som kliver in på den här arenan som det var när du gjorde det när du var liten då? Ja, enda skillnaden jag skulle säga, det kanske var att jag var lite blygare då än vad jag är nu. Nu kan jag i alla fall ha en konversation med människor. Det är lätt att glömma att det finns en person bakom varje prestation. Och bakom den finns en hel bas som har gjort hela framgångssagan möjlig. Vänner, lagkamrater och familj. Pappa spolar i samma på gården och vi spelar där. Det var ju alltid jag och mina kompis och Niklas ville alltid vara med och Det blir liksom så, han och jag har alltid liksom varit med oss något år äldre och sådär och tävla och liksom han kanske inte räckte till då när vi var yngre, men sen liksom jag tror han tog lärdom av det liksom och liksom få kämpa ännu hårdare och visa liksom vad han går för och han hatar ju verkligen att förlora liksom. Det är starkt ord det säger, men så är det liksom. Han så fort vi ska göra någonting, om vi spelar golf, så är det ju liksom, det är lite prestige och det är liksom tävling och allting och nej, så är jag, Niklas. Och är du likadan, eller? Jag var väl värre när jag var lite yngre, absolut. Men nu har jag liksom lärt mig att jag får leva med att han är lite bättre i de flesta sporter. Det får jag leva med och det gör inte mig någonting faktiskt. Ja, det är lite roligt. Vi hade ju en med mitt Brynäs när vi hade något möte med någon som idrottsterapeut eller psykolog eller någonting. Och så, han var från distrikt också och så sa han ja, vi har ju bra hockeyspelare här, gästreklamen, vi har en som står ut och det är inte du, Marcus, och liksom, vi tittar, vem kan det vara och sånt där då? Och då sa de, det är Niklas Bäckström och vi, han är bra och sådär, men han är speciell, han är så ödmjuk och kan vara i skolan till exempel att är någon liten unge som är något år yngre någonting, låter han gå före i matkön och vi tänker, liksom, nej, men det här kan vi inte hålla på med, hålla på med sånt där. Och sen när jag väl träffade honom, då var det liksom exakt lika så här som han hade beskrivit. Så himla ödmjuk och allting sådär.
Det har blivit mycket, mycket större än man kunde liksom i sin fantasi förstå. Att Niklas skulle bli bra spelare, det såg man, men hur bra och hur långt det skulle bära, det visste man ju inte. Min bror brukar säga, jag förstår vad vi får med tack vare Niklas, och det är ju fantastiskt kul. Spelar med kusin. Tänker om att jag var 11, 12, 13 kanske. Jag vet inte. Nej, lite yngre kanske. Skridskorna och pengarna. Men det här är inte mitt rum. Kusinen. Kusinens rum. Det är en massa hemmakväll hemma i Makemyra. Det känns inte som den där blyga återhållsamma som du beskriver dig som. Ja, men här var jag ändå. Du firade väl någonsin? Seger kan jag tänka. Ja, det kan ha varit en spelseger inom familjen. Så. Ingen spontan dans utan någon... Nej, det var väl någon gäst mot brorsan och farsan kanske. Ja. Tänker du tillbaks mycket eller går allt i för snabb takt? Det går lite för snabbt faktiskt. Alltså, det är först nu när vi sitter så här då, att man tänker tillbaka till hur det verkligen har gått till. Och det är lite småråligt att tänka tillbaka. Man får liksom goda minnen från när man växte upp och hur hockeyn började och hur den här liksom karriären har varit hittills. Men man hinner inte så här tänka upp under säsong och så där. Det blir mycket andra saker man gör. Men självklart så när man ser de här bilderna och den resan vi gjort idag, det är ju, man får ju minnen tillbaka, det är väldigt goda minnen och kommer aldrig glömma vart det är ifrån.